Så här låter det när Sofie sover. Här i Sågetorp ska Hondas nya Norden-kontor byggas. Vi ser en ljus framtid någon gång i framtiden. Just nu ser det naturligtvis ganska tufft ut, men ja, vi ser ju det finns mycket kostym att växa i. So now another step for us, the youth talent, to make a new investment for the future. Här i Toftanäs bygger Honda just nu ett 8000 kvadratmeters logistikcenter. Ytterligare 3 biljetter och storsatsning på Malmöregionen. It's a very good location. They compare to the Copenhagen airport. City is developing right now, so we have the future possibility in this city. Och Malmös kommunala lyste i vimlet. Under de senaste åren har man sett allt fler huvudkontor etablera sig i kommunen. Det är på det här sättet väldigt mycket mer känt utav företag som lokaliserar annan verksamhet i. Och huvudkontoren betalar för sin personal, så har vi intäkterna till affärer och logistiskt kontor. Det finns också då